Vad ligger i luften idag? Idag är det den 21 mars och FN-dagen mot rasism. Det börjar bli bråttom för oss alla att ta ett krafttag mot främlingsfientlighet. Ibland känns det som om det snart vore för sent. Därför så har hela denna veckan haft tv-rubriken 5 i 12 medmänniska. Man måste börja med sig själv och sina egna värderingar. Så säger idrottsläraren Ann-Kristin Wallgren som ni ser här bakom mig. Programmet handlar om hur man i skolarbetet kan bearbeta främlingsfientlighet och mobbing. Vi har alla hört argumenten. De tar våra jobb. De begår alla brott. De lever på socialbidrag. De har AIDS. De går före i bostadskön. SOS betalar allt de pekar på. Era elever har också hört det här från alla håll och kanter. För faktum är att det finns ju inte längre någon som minns hur det var att lämna ett land i fattigdom och svält som Sverige var för 100 år sedan, för drömmen om frihet och välstånd. Det finns alldeles utmärkta skrifter som man kan rekvirera från Invandrarverket som tar död på en hel del myter som florerar friskt i samhället. Till exempel vad det gäller de här föreställningarna om att invandrare generellt blir försedda med skinnjackor och tvättmaskiner och bidrag så det står härliga till. Dessutom råder det en väldig begreppsförvirring vad det gäller orden rasism och främlingsfientlighet, inte minst bland journalister. Det är en allvarlig skillnad mellan de två orden. En rasist är någon som faktiskt anser att den egna rasen är biologiskt överlägsen och att andra raser bör isoleras, kontrolleras, förtryckas. Främlingsfientlighet eller främlingsrädsla däremot, det kan råda mellan två grannkommuner eller till och med kvarter. Det bottnar mer i en allmän osäkerhet och rädsla för det som är annorlunda. Hej, jag heter Fanny Sander, i barnbarn till Erik. Jag tänkte jag skulle presentera mig. Vi såg inte i kyrkan igår. Nej, vi kunde inte gå. Nej, vad synd. Ja, jag och min vän Zack, vi bor på Änglagård nu ett tag. Du kanske vill komma över och fika imorgon? 4, kanske? Jag vet inte om vi kan. Nej, men ta med din fru, klart. Ja, det är min bror. Jaha, nej, men han är välkommen. Ska vi se 4 imorgon? Mm. Tack. Välkomna. Hej då. Vi ska träffa 2 lärare som aktivt arbetar med att bekämpa rasism och ta i det med samma när det kommer i klasserna. Den första är Atti Wallgren på Skarpabyskolan i Skarpnäck utanför Stockholm. Hon är idrottslärare på lågstadiet och anser att innan lärare överhuvudtaget kan börja arbeta med barn på ett vettigt sätt så måste man granska sina egna fördomar. Man kan inte få fart i handen först här. Och sen letar du rulla upp på handen. Det bästa sättet att förstå varför förtryck uttaget pågår och varför det är så svårt och varför vi känner så vanmäktiga och maktlösa när det gäller att bryta förtryck och att hjälpa de som blir förtryckta, så måste vi gå till det egna förtrycket och se vad, när har vi känt oss förorättade själva, hur har vi blivit så här vanmäktiga, vad är det som har hänt, och prata om det och lösa upp de blockeringar som vi har, för annars så handlar vi stelt hela tiden. Och det märker jag på mig själv som lärare att det gör jag ibland. Jag kan försöka bryta förtryck och ibland göra det bra. Men ofta gör jag det väldigt klantigt och väldigt dömande. Och det hjälper inte den som blir förtryckt och det hjälper inte den som förtrycker. Vad hände med dig när du började fundera över vad du hade för erfarenheter av rasism och förtryck från din barndom? Jag blev väldigt förvånad när jag såg att det är ganska små saker som har hänt. Som har satt sig mig och gjort att jag känner mig isolerad, ensam. Och inte vet riktigt vad jag ska göra av den ensamheten och den förvirringen. Kan du säga något konkret som du kom på att du hade varit med om själv? Ja,
För en sak som de frågar då var något tidigt minne som man har av att överhuvudtaget det finns någon människa som ser annorlunda ut än jag då, eller min familj. Och då kommer jag ihåg att min mamma höll på att prata med mina väninner. Jag tror att jag var kanske 5 år. Och att det var väldigt mycket debatt i tidningen då om Maj-Britt Wilkins, att hon skulle gifta sig med Sammy Davis Jr. Och att jag vet inte vad som stod i tidningarna, men jag hörde hur pratet gick. Och att det var då att framförallt var det om att deras barn skulle bli väldigt konstiga. Att det var någonting underligt med att en svart man och en vit kvinna skulle få barn. Att det skulle bli onaturliga barn. Det skulle bli något fel på dem. Och jag vet att det där lät så konstigt för mig. Men att jag visste inte. Jag kände att min mamma kanske till och med höll med. Så jag vågade inte fråga. Någonstans så blev jag väldigt rädd. Katarina, vad är ditt absolut tidigaste minne av att någon såg annorlunda ut än du? Ja, jag var ju... jag säger 10 år eller något sånt där. Och hörde de vuxna då prata om de här invandrare som kom ner. Och det var en sån här väldigt jobbig stämning. Jag hörde de vuxna tala om de här som farliga. Och jag blev ju otroligt rädd. Mm. Kan viktigt att en leder gruppen. Och att när att var och en får tala en i taget. Och att man... inte bli avbruten, att ingen går in och tolkar, inte ens en gång den som leder, utan man lyssnar verkligen på varandra och man låter människor få höra sig själva också, få bottna i det man säger. Man måste visa var och en fullständig respekt och att lyssna med intresse på vad folk pratar om. Att vi glömmer bort ibland, vi är så snabba på att gå in och vill tycka själva och vi liksom pockar på så mycket. Men det är viktigt att hålla den formen. Var indian, eller halvindian. Amerikansk indian alltså. Och vi höll på med henne hela tiden. Det var väldigt roligt för hon var annorlunda. Hon var mörk. Och jag minns väldigt väl hur vår lärare handskades med det, som jag tycker inte var så väldigt bra. Men när vi retades med den här flickan, vi kastade suddgummi på henne och allt som man kan göra för att försöka få någon reaktion från den här tjejen. Och det var otäckt roligt för oss. Men som straff var vi pojkar tvungna att sitta bredvid henne och hålla henne i handen genom hela lektionen. Så jag har tänkt mycket på det och vilket övergrepp mot den här tjejen det var. Om du träffade henne nu, vad skulle du vilja säga till henne eller vad skulle du vilja... Jag tror inte jag skulle vilja träffa henne. Nej. Uppriktigt sagt. Nej. Jag tror inte det, för att Ja, det var grymt vad vi gjorde. Vi var väldigt elaka mot henne kan man tänka. Men just att hon inte reagerade. Hon var annorlunda. Vi försökte forska henne på något sätt. Om någon kanske kommer ihåg något minne som var väldigt skrämmande eller att man var väldigt ledsen för något som har hänt, då stöder man alltid det. Man försöker liksom uppmuntra att människor visar vad man känner. Men att det är väldigt viktigt att gå in och tycka att ja, men det var väl inte så farligt. Och när man liksom kan erkänna att jag har de här känslorna. Och sen kan man göra någonting åt det. Mm. Men om man förnekar att man har dem, då blir det nog konstigt i hur man... framförallt med barn, de märker det. Det är nog konstigt med vad du säger. It don't matter if you're black or white. Och sen tänker jag, det finns massa fina saker. Till den här tidningen Bamse hade ett extra nummer mot rasism. Väldigt fint nummer, jag vet att många rekvirerar och jag tycker Bamse, det är bra. Men titta i alla andra nummer av Bamse. Vem är tjuven, vem är boven? Han är svart. Han är den enda som är svart. Och det här pågår hela tiden. Det är lätt att peka på liksom den här rena råa rasismen eller vissa grupper som är väldigt extremt fanatiskt förtryckande eller rasistiska. Men det förtrycket, det är mycket lättare att se, och mina vänner säger ofta att det är mycket lättare för dem att hantera det förtrycket, för de vet vad de har, de människorna, än att hantera det osynliga förtrycket som pågår hela tiden. Där människor med tystnad tittar ner på andra folk, där människor har en massa fördomar om det och du känner det fast de säger ingenting. Och att det kan vara lätt att titta på Sydafrika och säga att titta på apartheid är fel, det tycker vi. Men om vi tittar på ett eget samhälle, det pågår en osynlig apartheid hela tiden. Där med välutbildade människor kommer hit och får alltså städjobb. Nu får de knappt städjobb. De inte kan få ett annat jobb. Därför där ligger rädslan. Och det är den vi måste börja jobba bort. Vi behöver inte vara rädda för att någon ska ta våra jobb eller att saker och ting ska räcka till här på jorden. Det räcker till. Han heter Fabian.
från Polen, ja. Här i Sverige. Fast hans föräldrar är polska. Har ni tänkt på en sak? Att vi, fast vi ser olika ut och vi har olika bakgrund och kommer från olika länder, så är vi väldigt lika alla människor på den här jorden. Vad till exempel är det som är lika? Ja, vi alla är mänskliga också. Hur kan vi ha samma tankar också? Ja. Hur är man mänsklig? Vad är det man mänsklig? Ja, man... Tycker om saker och sådär, snäll. Så djur, de läser ju nästan bara av instinkter, men människor, de är mänskliga. Wow. Men sen är det ju här också att vi är alla unika och vi är olika också. Och vi har varit med om olika saker och vi har olika seder och vi har olika saker vi har fått lära oss i våra familjer och vi har olika... kläder ibland, olika mat som vi har lärt oss att äta. Nej, men att det är spännande att vi är olika, att vi har så mycket att lära av varandra. Spanska. Så då kan du två språk redan. Jag kan ryska med. Och ryska, men då kan du tre språk. Förstår? Då kan du prata med många människor på den här jorden redan. Många fler än vad jag kan prata med. Och lite engelska. Och lite engelska, wow. Ja, jag tycker att det är roligt för det är så varmt där i Libanon. Man kan simma och ha roligt. Är det någonting du har hört när de retar som du känner, det där tycker inte jag man ska säga? Ja, men också har jag sett en tvåa säga hela tiden till mig turk och turk. Ja, just det. Ni vet att många kan tro att jag är inte från Sverige, att jag är utländsk för att jag har mörk hår och mörka ögon och så. Fast att jag är svensk och mina föräldrar är från Sverige och sådär. Har det hänt för någon av er? Fast du är född i Sverige. Ja. Ja, men något som ofta händer är att barn bara slänger ut sådana här saker. Ja, din svartskalle eller chokladboll. Det kan vara sådana saker som inte låter så märkvärdigt. Liksom. Och att man tycker att det kanske inte är så stort. Det är mycket, ofta när det är mycket bråk och när det är våld och slåss, då går vi in som vuxna och bryter. Men även sådana saker när det händer, om någon bara säger att, som till exempel ta chokladboll. Det är väldigt konstigt, för tänk att du som människa får höra att du ser ut som en godisbit. Liksom. Det är inte roligt att någonstans går det in att vad är det för fel på mig? Vad är det som är konstigt med mig, eftersom alla håller på och kommenterar någonting om mig? Men att alltid bryta, men det som vi ofta glömmer som vuxna, att vi lämnar den som har blivit utsatt för förtrycket. Vi markerar och stoppar. Men vi glömmer att den som får höra såna saker, det går in någonstans. Även om det barnet försvarar sig och står upp för sig själv, så går det in att vad är det som är fel på mig? Det är det någonting som är konstigt med mig? Och det har jag lärt mig av mina vänner. Speciellt folk som har jobbat på det här själva, att liksom stått upp mot förtrycket. Att det är väldigt viktigt att påminna människor som blir utsatta för förtryck att det inte är sant. Hur gör du då? Då går du till... Jag frågar hur det kändes att höra det här bara. Och sen så påminner jag om att du är vacker, du är fin. Det är inget fel på dig. Det är inget fel på dig. Man kan till och med bara säga dem. Det är inget fel på dig. Kanske ännu mer något som är svårare och något som vi har svårt att ta i skolan är det här att man blir arg. När man blir förrättad. Vilket man blir när man utsätts för förtryck. Mm. Så blir man ju arg. Och ofta av barn gör så slåss de och försvarar sig. Och då går vi in och säger ingen våld och ni får inte slåss. Och så gör vi massa saker, försöker hindra det och försöker prata istället. Men man har rätt att få visa sin vrede. Och jag är ju idrottslärare och det är rätt lustigt för jag har köpt in en jättestor boll. Men den har jag haft
nytta av när det gäller just det med vrede. Därför att den är så stark och den är så stor och man gör inte illa sig på den. Då säger jag till barn, speciellt om vi är inne på lektionen, att slå på den. Och du har rätt att vara arg. Du har rätt till din ilska över att någon utsätter dig för någonting som är så förnedrande. Eller man blir så förorättad. Och barnen älskar att slå på den där. Och gör jag med ibland. Att bara få liksom ge sig på någonting som inte, och jag säger då ofta till barn, slå inte någon annan, slå inte någon som kan ju illa, gör något annat med din vrede. Det finns en kortsiktig vinst med förtryck, det gör det, och att inte se det, det är nonsens. Och med rasism finns det också ett kortsiktigt förtryck, eller kortsiktig vinst. Men på lång sikt finns det ingen vinst med något förtryck. För vi förlorar alla på förtryck. Vi har en jord nu som är i kris. Och vi måste lösa en massa svåra problem. Vi behöver alla människor till för att kunna lösa det. Och vi behöver alla människors intelligens och tänkande. Och vi måste börja samarbeta. För att det är bråttom. Och att det liksom måste ske nu. Så därför är... Att liksom göra någonting åt rasism. Ingenting vi ska göra för att det är synd om de här människorna som är förtryckta. Det är synd om oss. Det är synd om oss som är så begränsade i vår vardag, som är så begränsade i vårt liv, så vi inte kan prata och samarbeta med alla människor på den här jorden. Det finns en lärare i Täby som arbetar heltid med drama på låg- och mellanstadiet. Hon använder videokamera och arbetar mycket med konfliktlösningar vare sig det gäller skilsmässor, mobbing, snatteri eller rasism. Hon heter Eva Lelkers och kom själv hit som politisk flykting från Ungern 1969. Hur många av oss som har utländsk bakgrund? Ja, då Natalia, varifrån kommer du? Skottland. Frankrike. Ryssland. Danmark. Belgien. Haiti. Indonesien. Norge, Finland. Sverige. Uganda. Danmark. Turkiet. Finland. Ungern. Sen vi har här två som egentligen är svenska barn. Som Robert och Viktor. Viktor, hur gammal var du när du kom till Sverige? Var några månader. Ja, sex. Om jag frågar dig, känner du dig svensk eller? Ja, jag känner mig svensk. Ja. Robert? Ja, jag var ett halvår när jag kom hit till Sverige. Och så, ja, jag tänkte, eller jag känner mig, ja, ganska svensk eller, ja, svensk. Svensk, ja. Kan det förekomma att Robert och Viktor, som är svenska barn, blir någon gång när de går i stan, blir de trakasserade? Vad tror ni? Kan det förekomma? Räck upp handen. Ja. Ja. Är de främlingar, Bengt? Det som är mest anslående i din metod är ju kanske att du vågar formulera precis förtrycket hur det ser ut och ber barnen att lösa det. Är du själv rädd för vad som kommer fram? Jag är inte rädd, jag är nyfiken. Och inte rädd vad som kommer fram eftersom jag håller gruppen hela tiden i mina händer. Jag låter inte att det skulle flippa ut. Varje gång när jag ställer en fråga, då jag lyssnar nyfiken. Men sen naturligtvis att lärarens uppgift att leda den här gruppen, att de skulle inte göra illa mot varandra. Hur kan det förekomma att Natasha, som ser ut som vilket svenskt barn som helst, kan drabbas av främlingshat? Eftersom hon har kommit för 2 år sedan från Ryssland. Johan? Kommer från ett annat land. Kanske de liksom tycker att det ska man inte få, eller så att hon är annorlunda bara för hon kommer från ett annat land. Ja, Erik? Men kanske en del skyller hela tiden på att de tar jobb, de som kommer från andra länder. De skyller, alltså svenskarna skyller på det. Ja. Natasha är en sån som tar
jobbet nu. Ja, exakt. När hon blir äldre, de skyller på sånt. Ja. Ja, Daniel? Men sådana främlingar sånt, de brukar för det mesta ta sådana här städjobb och sånt som inte svenskarna vill ha. Jaha. Sådana här låg lön, som får låg lön och sånt. Ja. Sådana jobb brukar de ta. Flest de där svarta brukar ta sådana här dåliga jobb som inte svenskarna vill ha. Vad tror du varför? De får kanske inga andra jobb. Ja. Varför får de inte? Jag vet inte riktigt. Olika. Tror du att alla svarta som kommer till Sverige är lågutbildade? Nej, men de blir det när de kommer hit. De får ändå inte samma jobb här som de hade i sitt gamla land. Men jag hade en erfarenhet som här vill jag prata om. Att jag har sett flickorna sitta i matsalen. Och Natasha har suttit skilt från dem. Och sen jag frågade att varför sitter du här ensam? Och då svaret var att flickorna vill sitta tillsammans. Och på något sätt det blev jag och dem när det gäller Natasha. Och det kan förekomma med ett svenskt barn också. Eftersom det har hänt många gånger att jag varit med när någon har blivit utfrusen. Men då den här som ni fryser ut, då kallar vi den här mobbning, eller hur? Eller utfrysning. Men i detta fall, den som har blivit utfrusen, det är en främling. Och hon eller han kan uppleva den här som främlingshat. Kan vi göra någonting, en PS om den här? Mm? Det står du för att vi får den här om 15 minuter, så som ni vill. Varsågod. Så går klassen ut för att i demokratisk ordning enas om sitt sätt att gestalta det som hänt. Hej! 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 Vad heter du? Natasha. Var kommer du ifrån? Ryssland. Jag måste säga då. Ofta blir det invandrarna som hjälper varann i utsatta situationer. Vad är skillnaden när du arbetar med drama och när du använder video till dramat? Först och främst att då filmar jag och kan jag stoppa vid vissa händelser. Och de kan spegla sig in hur de betedde sig mot en mobbad person. Hur mobbade de den här personen? Det är inte... Kan du tänka om man skulle kunna börja om här i livet så många gånger som de har möjlighet att börja om på drama och testa sina beteende. Och hur på den här testade beteende reagerar gruppen? Vi tänkte att vi skulle inte ha det kvar. Så vi tar och säger det. Fan, jag har inte laddat! Fan, har du inte laddat kulan? Kom, jag fixar in i kulan! Men när du då ser att de tillgriper såna här drastiska lösningar som att skjuta och så, hur förhåller du till det? Ja, men själva verkligheten är drastisk. De tittar på tv-sändningar. De skulle leva ut den här. Men felet är att vi låter barnen titta på tv, låter dem att konfrontera med verkligheten och finns aldrig en vuxen som vågar prata om vad de har sett på tv. I detta fall, Bengt blir skjuten, men sen räcker det inte till. De skulle så gärna sluta där.
att Bengt blev skjuten. Men var och en skulle söka lösningen. Ja, men jag skulle liksom typ vara med i rasistgänget på grupptrycket eller något sånt där. Men egentligen tycker jag jättesyn om den som är mobbad och så. Men sen kanske han slutar ha utlänningar. Kanske då blir det inga såna här grupper, utan då blir de i den där klass och så. Jag går runt och var och en vågar jag fråga. Och var och en vågar svara på frågorna. Försöker du styra dem till att det ska bli en fredlig lösning av allting? Nej, det gör jag inte. Jag frågar mig fram. Tycker ni det är otäckt när Eva tar upp såna här saker, konkreta saker som de flesta inte vill tala om? Nej, det tycker vi. Blir det pinsamt att säga att så här är en situation, det här är ett problem? Eller blir det skönt att någon säger det? Man måste prata ut om så här saker, om det är problemen. Det är ju lite skönt att prata ut om det. Så här. Men en del har ju liksom rädsla för att prata om såna här allvarliga saker. Fast jag tror inte det är något särskilt svårt att göra det. Man kan använda sin fantasi ganska mycket. Man får liksom hitta på massor med saker själv. Man får göra något som kanske som föreställer en verklighet. Ja. Som man kanske inte varit med om själv. Mm. Då kan man bli en filmstjärna någon gång i tiden. Har vi en lösning för de som är rasister, att de skulle ändra sig? Har vi? De är deras kompisar, kan försöka övertala dem ju. Ja. Med ord. Ja. Ja. Vad tror du, Daniel, eftersom du tog upp den här tema, att Viktor, Robert och Derek, vilket jobb får de om 10 år? Jag vet inte, nu är det ganska mycket arbetslöshet och så, men eftersom om man tar reda på deras bakgrund så tror jag att de kommer få något bra jobb. För då, ja. Vi beror ju på hur de är i skolan, ja. Får någon bra betyg och så. Jag tror de kommer bedömas som vanliga svenskar. Ja, jag tror med. Jag tror med, och det är fantastiskt att ni upplever exakt samma sak. Och vad beror det på? Det beror på 6E, det beror på 6F, det beror på 4F, 4-3, 3E. Det beror på er, eftersom ni kommer att se till att de kommer att få bra jobb, och de kommer inte att bli fördömda för att de skulle få bara städjobb. Ni vet, ni känner dem, och för er blir de inte främlingar, eller hur? Har du några råd till andra lärare som då inte har din erfarenhet och bakgrund av det här? Ja, våga fråga och våga lyssna vad barnen säger. För den som vill veta mera finns den så kallade TB-metoden beskriven i boken Våga fråga, våga lyssna. Fortbildningsbiblioteket Almqvist och Wixell. 1, 2, 3. Det här programmet och alla de andra programmen som Utbildningsradion sänt 5 i 12 hela veckan kan man låna på AV-centralerna och på vissa bibliotek. Det hoppas jag att alla vet. Grogrunden för främlingsfientlighet och rasism är brist på kunskap och inlevelseförmåga och också fördomar. Detta kan bemötas med fakta, men först och främst med möten mellan människor med olika bakgrund.
Alla skolor i Sverige har fått sig tillsänt en förteckning över organisationer som hjälper till att få till stånd möten mellan människor med olika bakgrund. Och tillsammans med den förteckningen så har vi också skickat ut material med information om 5 i 12-programmen som Utbildningsradion sänt. Fråga efter materialet på din skola och använd det nu. Bakom mig just nu så ser ni Helge Skog. Han inledde i måndags 5 i 12-programmen med att läsa Finn Zetterholms nyskrivna saga om aporna Walter och Samuel på Skansen. Han samtalade också med barnen från Brotorps skola om lika, olika och om vänskap. Och det är ett program som är fint att använda på lågstadiet och även i förskolan. Vi fortsätter med dagis-tv som idag är för vuxna. Och det handlar också om möten. Vi får möta lekterapeuten och hedersdoktorn Yvonne Lindqvist som berättar om sitt pionjärarbete och om alla sina möten med barn på sjukhus. Det där har jag mött i hela världen. Att man ser fallet och inte barnet. Man vet att i sal F, säng 1, har vi ett benbrott. Men man tänker inte på att vi har en 5-åring med benbrott. Och att det är en väldig skillnad. Historien om hur lektanten, tant Yvonne, blev medicine hedersdoktor kan låta som en saga. Men den är rena rama sanningen. Alltsammans började i Umeå i mitten av 50-talet när den nykläckta barnträdgårdslärarinnan Yvonne Lindqvist fick en fråga från barnkliniken på sjukhuset där. Kunde hon komma och ta hand om de sjuka barna lite grann? Utan lön förstås. Hon var ju gift och försörjd och hade egna barn och allting, resonerade sjukhuset. Som det inte fanns några betalda jobb lediga på någon barnträdgård så tänkte Yvonne Lindqvist, varför inte? Yvonne kunde barn och på sjukhuset skulle hon komma och möta många skickliga människor som kunde sjukdomar och hur de botas medicinskt. Men hon skulle också komma att möta det stora glappet mellan sjukvården och vården av det sjuka barnet. Den där lilla människan som plötsligt ryckts ut ur sin vanliga miljö. Som kanske blivit sängliggande för en lång tid och berövad sina normala möjligheter till utveckling. Ja, när jag kom då första dagen... Och sen var jag tvungen att fråga sköterskan till vilket barn jag fick gå. För på den tiden fick man ju inte bara gå in till barn på sjukhus hur som helst. Och då så sa hon, det vore väldigt bra om du kunde gå till en liten 5-åring som vi har här. Han har legat här i 1,5 år förut. Han har legat sjuk länge hemma. Och han har cancer i långt framskridigt stadium. Och omläggningarna är så svåra så vi måste isolera honom så inte de andra barnen får se på det. Och han har nästan aldrig besök för hans föräldrar bor så långt härifrån. Och då kände jag att jag nästan hade velat fly. För det här var någonting som jag inte hade räknat med. Och när jag då kommer in till den här lilla pojken. Som var som ett litet bälsenbarn. Bara skinn och ben kan man säga. Och 2 stora ögon som tittade väldigt avvaktande på mig. Och jag började fråga honom då. Jag talade om vem jag var och så sa jag skulle höra om du skulle tycka det var roligt om jag läser en saga för dig. Nej! Sa han. Ja, men titta, jag har pussel med mig. Kanske du vill lägga pussel? Nej! Ja, men jag har färgkritor och vattenfärger. Kanske du tycker om att måla? Nej! Sa han alldeles desperat alltså. Och jag visste inte vad jag skulle göra. Så jag ställde mig och tittade ut genom fönstret. Och det här var den 2 januari, minns jag så väl. Så det var ju snö och is på fönsterposten. Och jag såg att han hade ett kaffefat på nattduksbordet. Och då öppnade jag fönstret och så tog jag in lite snö och is och la på det här kaffefatet.
Och sen satte han på den stol som fanns där inne. Alldeles tyst. När jag då sitter där så efter en stund så börjar han prata lite om snön och isen som smalt i vatten och så. Och så säger han, hur kom du hit? Åkte du buss eller körde du bil? Har ni någon bil? Vad har ni för märke? Pappan har Volvo, det bästa förstås som finns. Och så teg han en stund och så sa, har du någon kar? Har du några barn? Och så vidare. Och jag svarade snällt på hans frågor och tänkte på samma gång att naturligtvis, han vill inte höra sagor. Han vill höra hur det är utanför sjukhuset. Där på barnkliniken så sköttes ju barnen av barnläkare, barnsjuksköterskor och barnsköterskor. Och alla dessa kategorier kunde ju barn och förstod barns behov. Och på det viset så var det så lätt för mig där att kunna ta med mig just det här med olika växter och sand och vatten. Och alla var med på det här att vi bredde ut lite plastdukar och så fick han hålla på med de här sakerna. Och när vi hade kommit fram till slutet på juli när det var bärdags då, så hade jag varit ute och plockat blåbär på kvistar och hade med mig en hel korg med mig. Och så frågade jag sköterskan om jag fick bry ut det där på hans säng. Och genast var hon med på galoppen och sa, ja, det gör ingenting om det blir blått i sängen. Vi ska ju ändå byta varenda dag i hans säng. Så där fick jag bry ut, jag la ju visst lite tidningar och skydd där, men brydde ut de här kvistarna med blåbär och så fick han ligga och plocka det där och äta och lukta på dem. Så han var alldeles blå i hela hand då. Och det blev en så stark upplevelse för honom. Så att på vintern efteråt så kunde han säga, ja men det kommer väl ihåg att det händer ju före jag var ute och plockade blåbär. Eller det hände ju efter jag var ute och plockade blåbär. Det blev en tidsdelare alltså för honom. Och sådana här saker visade ju för mig hur viktigt det här var. Att tillföra barn som är lång tid på sjukhuset just naturprodukter och sånt material som de inte då vanligtvis får använda. Det var ju då den första pojken som jag aldrig kommer förbi när människor ber mig berätta om hur det började. Därför att jag brukar säga det att han var min första och bästa lärare. Han var så att säga början på min universitetsutbildning för det här. Att under lång tid vara på ett sjukrum är att befinna sig vid sidan av det vanliga rummet. Och den vanliga tiden, varje människa, liten eller stor, vill vara med bland de andra människorna, om så i en verklighet lekt. Det var Yvonnis första viktiga insikt. Det skulle bli flera. Hon blev kallad att besöka barn som låg på vuxenavdelningar. Och de var många, många fler än någon visste om. Han låg då med 6 farbröder på en sal. Så när jag kommer och möter honom så möter jag strängt taget en liten miniatyrvuxen. Han ligger där i sin säng fastspelad så här med händerna så, och pratar så aggressivt så här som en farbror. Och så en dag när jag kommer dit så säger han, du förstår att jag har inte sovit någonting i natt, sa han. Har du inte sovit någonting, sa han. Du förstår, jag har haft sån hjärtklappning. Har du haft hjärtklappning, sa han. Ja, men du förstår, jag vet nog vad det beror på. Det beror på att det är så länge sedan jag hade någon avföring, förstår du. Och när jag hörde detta så insåg jag hur vansinnigt det här var. Att här låg barn och blev behandlade som minivuxna tills de blev minivuxna. Och jag blev kallad till många barn alltså på olika ställen på lasarettet. Och överallt blev jag lika chockad. För där var
också så kolossalt restriktivt för vad barnen och jag fick göra. Och vad jag fick lämna för leksaker till exempel. Jag fick inte lämna färgkritor för då kunde man komma färg på lakanet. Jag fick inte lämna modellera för det kunde komma klicka på golvet och skulle städerska mig så dessen. Jag fick inte lämna bilar och sånt som skramlade när barnen lekte för det skulle störa de vuxna. Vi kunde inte sjunga och busa på något sätt. För det skulle störa de vuxna. Hela tiden så skulle barnen alltså anpassa sig till de vuxna. En annan pojke som skadat sig vid en skidtävling på vårvintern och kommit in på en vuxenavdelning kom att leda till Yvonnis första forskarprojekt. Jag har en teckning där man kan se då, han visar mig hur det ser ut där de bor med timmerstugan och med skogen omkring med fågelholkar och med en bäck som går rakt igenom. Man ser hur en yxa står i huggen, detaljer så där som är helt fantastiska och i glada färger. Så kom vi fram till juni och då började han sluta använda färger. Och han, men han tecknade fortfarande väldigt bra och jag tänkte det att ja, barn har ju sina perioder så han, just nu vill han inte använda färger då. Så höll han på med det och jag tänkte inte så mycket på det. Men så kom jag dit en dag i juli och då får jag se en teckning som fullkomligt skriker utav olycka. Alltså. Där, det var också ett landskap men allting var taggigt och vasst och dött som om en atombom hade fallit ner ungefär. Och när jag med tanke på att jag visste hur skicklig han var och att han kunde alltså göra med alla sorts former så förstod jag att det här var ett budskap, att nu var han desperat. Så då rusade jag iväg till överläkaren för kirurgen och överläkaren för barnkliniken och bad att man skulle flytta Lars, heter pojken, upp till barnavdelningen. Då blev det ju en helt annan pojke när han fick börja vara med jämnåriga kamrater och göra alla saker som de. Många frågar mig ju då varför det var sån skillnad på vården av barn på barnavdelningar och på vuxenavdelningar. Och jag lärde mig ju att det var inte så mycket att undra över. För att många av de personalgrupper som arbetar på vuxenavdelningar hade ingen som helst barnutbildning. De hade inte fått höra någonting om barn i sin utbildning. Och man kan till många tro att om man då till exempel har haft egna barn. Så då kan man barn. Så det, men så är ju inte alls fallet. För att sina egna barn kan man just den ålder barnet är i. Och sen glömmer man det. Och det värsta av allt var att där rådde också det vuxnas besöktider. Att om vi tänker oss att mamma kom resande från Kiruna för att hälsa på en liten treåring som låg bland farbröder på ortopeden eller på kirurgen. Kanske låg mitt på salen där då i en säng. Så fick hon alltså bara hälsa på den här lille en timme varannan dag. Och jag såg de här uppslitande scenerna då mellan föräldrar och barn. Och kände ju hela tiden att det här får inte fortsätta på det här viset. Det här är ju inte klokt alltså. Och upprörd så gick jag då till barnläkarna och berättade om det här. Och de blev också chockade. De hade aldrig tänkt sig in i den här situationen. Det var ju så att var och en skötte sin klinik och la sig inte i varandras så att säga. För det var ju väldigt revirtänkande. Så de hade ingen aning om att barn låg på så många ställen. Och då bad överläkaren mig att jag skulle föra en statistik på hur många barn som låg på vuxenavdelningar. Så redan 1957... så kunde jag visa upp en statistik som visade att 50% av de barn som låg på sjukhuset låg på vuxenavdelningar. Och detta var tydligen första gången någon började tala om detta i Sverige. Och sen har det visat sig att det var nog första gången någon talade om det internationellt också. Yvonne Lindqvist drog nu sin första konkreta slutsats av det hon lärt sig av sina möten med barn på sjukhus. Hennes slutsats blev: lektanten måste få egna lokaler dit barnen från barnklinik och vuxenavdelningar kan komma och möta sin egen utveckling, stämma träff med sin barndom. Sjukhusledningen drog också slutsatser. Yvonne Lindqvist fick en betald anställning redan efter ett halvår. Och den organiserade lekterapin var född.
Det var Yvonne Lindqvist som hittat på den, men det hade hon inte tid att fundera så mycket över. Hon hade fullt sjå att lära sig mera i sitt eget universitet av att lyssna på de sjuka barnen. Idag finns särskilda lekterapiavdelningar på alla svenska barnkliniker och Yvonne Lindqvist insatser som pådrivare och inspiratör kan inte överskattas. Hennes arbete är idag modell för utvecklingsarbete över hela världen. Och hon är en av de hetaste namnen vid den kommande barn- och ungdomsmässan i Älvsjö i Stockholms läns landstingsregi. Det här är en scen ur Peter Karlbergs pjäs Besökaren, spelad för gymnasiet. I den berättar en flykting om hur det var när han var förföljd i sitt land. Han tycker nu att förföljarna har hunnit ifatt honom. Det är ett tv-program som sändes 5:12 igår. Veckans saga från Europa kommer från Tjeckoslovakien och heter Döden som fadder. Det är en gammal folksaga och gjort på klassiskt tjeckisk dockteatermaner. Det var en gång en by, en vanlig by, som liknade alla andra byar. Där hände inte så mycket. Livet följde årstidernas växlingar. Herden skötte om sina lamm. Bonden arbetade på sina åkrar. Skomakaren gjorde och lagade skor. Skräddaren sydde sina sömmar. Bagaren bakade knapigt varmt bröd. Och smeden hamrade i sin smedja. Ibland hände det att människor dog. Och ibland hände det att människor föddes. Alla borde vara glada när ett barn föds, men Stefan och hans hustru var mycket trötta och mycket oroliga. De hade redan många munnar att mätta. Hur skulle maten räcka till ännu ett barn? Det nyfödda barnet måste få en fadder och modern sa, gå nu Stefan, gå och hitta en gudfar, en som är rättvis och gärna delar med sig av det han har. Men det fanns ingen i byn som inte redan var gudfar till någon av Stefans alla barn. Så han bestämde sig för att söka sin lycka uppe på slottet. Kanske kungen själv ville bli gudfar till det nya barnet. Vill han eller vill han inte? Det här ska du få ångra. En dag ska du det vara så säker. Livet är bra och orättvis, tyckte Stefan. Var skulle den stackars Stefan nu hitta en gudfar? Då mötte han en konstig man som sa, kanske jag kan duga som gudfar till ditt barn. Vem är du? Du är blek som själva döden. Just det, min vän. Jag är döden. Och tro mig eller inte, Stefan tackade ja. Rik eller fattig, tänkte han. Döden har inga favoriter. Han hämtar oss alla när det är så dags. Ingen kan vara rättvisare. Dopet i kyrkan var en enkel historia. Men efter ceremonin öppnade värdshusvärden sina dörrar och lät byborna festa. Under festen talades döden och Stefan vid.
Lyssna nu min vän, jag har inte många vänner som du nog vet. Du litar på mig och det uppskattar jag. Därför skulle jag vilja ge dig och min lille gudson en dopgåva. Men jag har inte några pengar, för där jag är hemma är pengar värdelösa. Men jag kan göra dig rik. Jag har en plan. Du och jag kan samarbeta. Vad tror du om det här? Så om jag står vid fotändan av sängen kommer de att klara sig. Men om jag står vid huvudändan, då är den personen min. Och det kan du absolut inte ändra på. Nästa morgon fick byborna sig ett gott skratt när de vaknade. Stefan, en fattig man som aldrig hade gått i skolan, tänkte börja arbeta som doktor. Men byborna skrattade inte så länge. En dag blev skräddarens dotter sjuk. Hennes mamma var otröstlig och när alla andra kurer hade misslyckats så bad hon Stefan försöka bota flickan. Den lilla flickan var verkligen mycket sjuk, men Stefan hade tur. För när han tittade upp såg han sin vän döden stå vid fotändan av sängen. Och det betydde att flickan säkert skulle bli frisk. Allt han behövde göra var att mumla några tröstande ord och så blev hon frisk som en nötkärna. Ryktet om Stefans förmåga gick som en löpeld över bygden. Snart ringlade det köer av människor som ville bli botade och Stefan hade alltid rätt. Om han sa att man skulle bli bra så blev man det också. Och här hade historien kunnat vara slut om inte kungen i landet blev sjuk. Ingen doktor, ingen apotekare, ingen alkemist, ingen trollkar kunde bota honom. Härolder skrek ut nyheten på gator och torg och lovade en stor belöning till den som kunde hjälpa kungen. En stor belöning. Jag kan bota kungen, sa Stefan, men på tre villkor. När jag vaknar imorgon ska det hänga säckar med guldmynt och dingla i mitt äppelträd. Och min brunn ska vara full av vin. Och framför grinden ska en förgylld bärstol vänta på att föra mig till slottet. Och nästa morgon bars Stefan i guldstol till slottet. I träden hängde guld. Och i brunnen fanns det bästa av vin. Men när Stefan kom till slottet och den sjuke kungen fick han en chock. Döden stod vid huvudändan av sängen. Kungen tillhörde honom och det kunde Stefan inte ändra på. Om inte... Vänd, vänd på sängen! Det kommer att hjälpa, vänd på sängen! Bra! Nu, ers majestät, tror jag säkert att... Nej! Vänd på sängen igen! Vänd! Fort! Vänd, vänd! Så. Nej. En gång till! Sväng på sängen! Sväng, sväng! Ers majestät, nu tror jag att... Hej, sväng! Sväng fort! Sväng på sängen! Vi ses snart. Stefan var mycket nöjd med sig själv. Han hade ju lyckats lura själva döden. Men på vägen hem blev han plötsligt hemskt trött. Han såg en grotta och bestämde sig för att vila där över natten. När han kom in i grottan fick han se någonting mycket märkligt. Var var han? Vad var detta
för ett konstigt ställe. Välkommen till mitt rike. Är det här ditt rike? Ja, det är det. Och varje ljus är en människas livslåga. Några har just blivit tända, andra håller på att brinna ut. Och så fort en låga slocknar går jag och hämtar den människan till mitt rike. Se här, det här är kungens ljus. I natt hämtar jag honom. Nu blev Stefan nyfiken. Vilket är ljus i mitt? Vill du verkligen veta det? Det står där borta. Det där? Nej. Det där? Mm. Ett sånt ynkligt och flämtande ljus. Vad skulle Stefan göra nu? Han bestämde sig för att försöka lura döden en sista gång. Titta där borta! Men Stefan, vad har du nu gjort? Titta ordentligt. Du har släckt ditt eget ljus. Du kunde ha levat några dagar till, din dumbom. Men Stefan var inte ledsen för det. Han sa, några dagar mer eller mindre, vad betyder några dagar, vänner emellan? Kom så går vi. I byn fortsatte livet. Herden köpte en ny pipa. Bonden köpte en ny rock. Skomakan köpte nytt läder. Skräddan köpte nya nålar. Bagan byggde en ny ugn och smeden köpte ett nytt städ. Bara några obetydliga förändringar i takt med årstidernas långsamma växlingar. Herr Prohaska gör dockor till en av de största dockteatrarna. Han är mycket skicklig och mycket snäll. Han låter gärna sina barnbarn vara med när han arbetar. Tänk att ha en morfar som kan trolla fram dockor och som dessutom gärna visar hur de får liv. Děti, odcházím do světa kouzel, do světa pohádek, a je to jenom kouzlo. Här på det vackra gamla torget i Prag finns en mycket ovanlig dockteater som har spelat varje timme i 600 år. När hjulen går runt och de gamla figurerna rör sig markerar de tidens gång. Figurerna i Prags berömda tornur berättar sagan om människans liv från födelsen till döden. Den här bussen är full av ungdomar. Ungdomar som är på väg, inte till Tjeckoslovakien utan till Berlin för att träffa andra ungdomar.
Ungdomar som kämpar mot rasism och andra som är uttalat rasistiska. De har också mött den svidande historiska yttringen av rasism. Ett tyst koncentrationsläger. Inte det tjeckiska Theresienstadt utan Sachsenhausen. Detta program sändes i 5:12 i torsdags. Nu är vår timme slut. Men det är bara början på en dag full av viktiga möten och kamp mot rasism och främlingsfientlighet. En kamp som måste bli allt intensivare. Idag händer det mycket över hela landet. I Lilla löpsedeln som sänds i kanal 1 klockan 18:45 ikväll så visar vi ett reportage från Sergels torg i Stockholm där det ska bli fest hela dagen. Det ska bli tivoli och mat och dans och teater, och det ska också bli tillfälle att ställa frågor till politiker och organisationer och till invandrarföreningar. Nu är klockan 10. Nej, hon är 5:12.